så hemskt mycket. Nu ska ni och Annie Lööf få hänga med på en liten resa till en av Stockholmsförorterna, de många som byggdes runt Stockholm på 50-talet i ett rasande tempo. Man byggde dem och sen drog man en tunnelbanelinje ut och så sa man välkommen ut och kolla. I en av de här förorterna växte jag upp. Nu ska jag åka dit. Linje 14 till slutstationen. Fel tonart. Svenska staterna.